Ja, Björn, ni var nära poäng här, men det blev ingen poäng. Nej, vårt målskytte har ju inte... Vi har gjort ett mål på 6 perioder ishockey här och det räcker inte för att vinna. Jag tycker att det vi visar på 3 perioder, där finns det intentioner i vårt anfallsspel där vi får in puckarna mycket snabbare på mål och lyckas skapa mycket mer trafik och jobbiga situationer där framme som är goda. Alltså, den här matchen kan man nästan slå ihop med föräldramatchen, för den ser mångt och mycket likadana ut i 2 av 3 perioder. Vi har bra fart, det är bra arbetsetik, alla vill väldigt mycket, men de sista krispigheten i de sista både i avsluten och i avgörande passningslägen, så här, den finns inte riktigt där just nu. Är det det du som är skillnad mellan Malmö och HV71 idag eller? Idag tycker jag väl inte att varken vi eller HV är speciellt krispiga. Jag menar, HV gör 2 mål och det tycker jag inte jag ska räcka för att ta alla 3 poängen, utan minst 2 mål eller 3 ska vi kunna göra i en hockeymatch. Jag tror säkert att Johan som sitter bredvid tycker att de också sköt lite utanför. Hur ska du göra för att få igång målskyttet? Bygga vidare på det vi gjorde 3 perioden idag. Jag tycker det, där fanns det, då ska man veta att de har mycket försvar och de försöker spela jäkligt tajt där. Men vi lyckas, det är då ändå vi skapar de mest kaosartade situationerna. Det är väl lite så, med det laget vi har så är det kanske inte frilägen och 2-1 och så vi har hållit på, utan vi måste skapa trafik, vi måste vara så intensiva som vi är i 3 perioden. Det är ett spelarbrott efter 6-16 i 3 perioden. Vad säger domarna? Vad är det som händer? Det blir tål i isen som väntar på att den ska frysa igen. Hur påverkar ditt lag? Nej, det tror jag var, ja, för oss var det positivt faktiskt, eftersom vi hade gått rätt tufft på folk där. Vi fick möjlighet att vila dem och så att vi orkade med vår sista push också. Nu gick det inte riktigt, men det var ju onekligen ganska nära. Joey Tenut började på bänken och kom in sen. Vad tycker du fick se av honom? Nej, jag tycker att han till på ett bra sätt kom ut med bra energi och lyfte mycket i laget och fick spela mycket 3 också. Så fick väl ut det jag ville. Vad sa de till Galliardes insats? Ja, jätteduktig. Bra, stark på pucken och fick faktiskt med sig en utvisning också idag, så det var ju kul att se. Är det inte vanligheterna? Nej. Vad sa de om Björks comeback i laget? Jättebra. Imponerad. Jag tycker han hävdade sin plats definitivt, så att han gör mitt jobb mindre lätt men mycket roligare. Nu ska man inte gröta över spilld mjölk, men tycker du att ni saknade mycket Nils Andersson och Dag Mitch i dem? Det är klart att man saknar spelarna när de inte är med, men vi har ju andra som fyller upp för dem, så att det är egentligen en mindre relevant fråga eftersom de var inte med och det påverkar inte speciellt mycket.